Chansen och bestämmer för om ni hamnar rätt innan vi släcker. Precis, det är så krångligt att ta sig ut om det är mörkt här inne, så att vi kollar av innan. Hörrni, tänk er att ni sitter på ett tåg som står still. Eller att ni hade suttit bänkade framför kommunfullmäktige. Det hade ju inte varit så roligt. Nej, för dem. Då hade man behövt säga något vettigt ju. Ja, hur som helst, välkomna hit ikväll till mitt 32 år. Till vårat 32 år då. Alltså det är ju helt galet hörni att det har gått så många år. Ha? Ja. Peter, inte ett ord. Vänta. Vart är Roger någonstans? Ja, men precis. SM-vinnaren. Fantastiskt. Ja. Han skriver första gången monologen Gillis Fritz och bam. Precis, Sveriges bästa monolog Gillis Fritz. Inte illa. Är det... Ändå skönt att han fortfarande är så jordnära. Inga divalater där inte. Gillis Fritz, tack. Va? Du Roger, vad har du på dig? Ja, det är mina privata kläder. Men nu är det så här att jag behöver en liten stund för mig själv. Vi kan väl värma upp publiken under... Värma upp, ja. Tack så mycket. Välkomna då än en gång. Hoppas att vi får en underbar kväll tillsammans. Mattias, du kan släcka. För nu kör vi! Dina riks vi tröttnat har på varje bit. Stick iväg Fritz och ta med dina hits. Stick iväg Fritz och ta dina hits vi tröttnat har på varje bit. Stick iväg Fritz och ta med dina hits. Vägen och allt vi går till kläder ställer du. Entrén ska vara glad och borde därför gå i tur. Om jag vill, om du kan avrunda det här, så kanske vi kan enas om vad SM-guldet är. Ett bevis på att Roger kan. Även om han är en man, vi vann! En hyllig slåk vi framför all, en pomp och slåk i fräntas här. Och Gillis Fritz, det är bra en vits. SM-guld är riktig skräll, ovitt skall varenda kväll. Vi ska ha oss i, efter våran tre.
2018. Och till Strängnäs, hit är ju alla välkomna. Du. Vivia! Känner du igen han där borta? Vem då? Han där längst ut på nionde bänken. Nej, han är nog inte härifrån. Nej, han ser lite udda ut. Ja! Du! Du! Han kanske är från Fogdö! Undrar vad han är här och göra. Ja. Det kommer så mycket konstigt folk hit nu för tiden. Här om kvällen så var det snubbe härifrån Åkers styckebruk. Fy fasen! Ja, han såg rätt normal ut ändå. Ja, man ska inte dra alla över en kam inte. Jag vet, förra veckan, då mötte jag en kille utifrån Abborrberget. Ja, och han såg nästan ut precis likadan som du och jag. Ja. Jag har inga fördomar så. Men det är ju inte bra om de är för många som kommer hit. Nej, och om de klumpar ihop sig på samma ställe liksom. Nej. Alltså nu vet du när Andersson och Jansson är från Morrarö ska flytta hit. Ja, men då ska de ju bo precis bredvid varann. Där ute vid Larslunda, vet du. Men det går ju inte. Nej. Det blir ju rena rama morrar och ghetto. Ja, visst. Och vet du vad felet är? Nej. Jo, så är det felet. Det är att de inte vill bli integrerade. Men du, alltså, jag har inga fördomar så. Men jag vet en familj som efter 8 år fortfarande inte har lärt sig språket. Va? Nej, men... Ja, men var är de ifrån då? Härad! Ja, men alltså, de blir ju totalt isolerade, va? Ja, de kommer hit och flyttar in i fina lägenheter och så sitter de där med parabolen på balkongen och det enda de tittar på är häradsvisionen. Ja, du, hörde du förresten vad Gunnar nere på macken sa? Nej. Va? Han hade tagit ett par snattare ifrån Lenna. Snattare ifrån Lenna. Ja, det är inte så man blir överraskad precis. Ja, men de där de bara plockar åt sig. Ja, eller om de var ifrån Mariefred. Jag ser ju ingen skillnad på dem. Ja, fördomar så va, men Mariefred. Är det inte där de har lite taskig kvinnosyn? Jo! Alltså, stundtals är det ju rena medeltiden i Mariefred. Ja. Särskilt i förorterna. Ja, visst du förstår. Det är precis likadant i Stallarholmen. Ja, du vet, i Stallarholmen, där har kärringarna fula hattar på sig när de går ut. Jaha, nu överdriver du väl lite, va? Nej! Åk dit själv och titta för 17. Alla kärringar i Stallarholmen har fula hattar på sig. Det ser inte klokt ut. Det är ju knappt att våga säga det högt, alltså. Men man borde förbjuda kärringar i fula hattar. Ja! Men det törs man ju inte säga i den här jävla stan längre. Nej då. Nej, men du, nu har jag förstått att du ska åka iväg på semester. Ja, just det. Nu börjar det av! Sol och värme! Ja. Kanske några sydländska kvinnor också. Oj då! Vart bär du av då? Magsjön! Ja, du förstår hur ni tänker. Nu kommer han och jävla blir roligt. Nej, blir det inte. Sorry. Jag skulle vilja ha lite hjälp.
Det är så här att jag håller på och hjälper ungarna att kränga grejer. Det måste man göra nu för tiden. Man ska ihop till sina idrottsklubbar och allt. Är det någon som skulle behöva köpa strumpor? Sådana här nubar. Vad bra att du håller på med det här. Jag håller på lite hjälper Gick och William. Säljer sådana här toalettbalar, ni vet. Sådana stora med rullar. Ja, fast nu hade jag strumporna här. Ja, säljer den nu. Ja, nej, alltså, vi för jag har ett gäng bingolotter som jag säljer. Har faktiskt en del kvar sedan uppbyggt sitta kväll om någon är intresserad sådär. Säljer ut det till alla priset så chans till farfarna. Nå, kolonilotter, kaskelotter. Korvar! Här var det korvar! 2 stycken för 100, 3 stycken för 7 kronor. Är det ingen som vill köpa lite kryddor? Vad kryddar sitt liv en aning? Jag har toalettbala. Vi får dela det som sport och sport, det är ju bra för kroppen. Och alla barn bör röra sig, det är ju faktiskt toppen. Och alla säger det är kul och kan bli OS-hoppen. Så super du blir sport fantastiskt in i träningsdroppen. Andi Lili, träna hårt. Andi Lili, träna sport. Andi Lili, träna hårt. Andi Lili, träna sport. Träningsmatch varenda helg, i turen som att vänta. Står och fryser, hurrar upp och stöttar till vi flättar. Allt känns bra och det är kul, sen plötsligt låt det vänder. Hastigt lustigt står man där med en julkalender. Så super djupet sig fantastiskt där hon säljer kocken. Jag säljer korv och bingo, lott och kryddor ifrån kocken. Struppor ifrån Juvali och plastpåsar samt grillkål. Så super djupet sig fantastiskt där hon säljer kocken. Andi Lili, stressa mig. Andi Lili, pressa mig. Andi Lili, köpa mig. Andi Lili, köpa mig. Vill ju vara en förebild och välpa träningsklubben. Så jag säljer över att jag även ner på pubben. Och ingen kommer undan här, det är en kärn med svär. Vi är inte bara BP, korv, salami och så fri. Ja, jag har krig och våra kakor, julkontros och fri. Bingo, lottor, linne, trosor, ge mig terapi. Plastpåsar och BP, korv, salami och så fri. Så superduper, köp mig fri ur detta drogeri. Andi Lili, köp mig fri. Andi Lili, terapi. Slut och allting som går barnen i vår läger. Älskling. Ja? Varför har vi inga pengar kvar på kontot? Och varför är hela garaget fullt med papper och korv? Men jag köpte allt själv. Jag hatar kryddor, kola, kakor, djurkort och så bli. Fick och lott och linne, trosor, ge mig terapi. Plastpåsar och vp-kort, salami och så bli. Så super du kan köpa mig fri ur detta drogeri. Så super du kan köpa mig fri ur detta drogeri. Älskling, jag är hemma nu. Hur gick det med hunden hos veterinären? Med hunden? Ja, snufsan mådde ju lite dåligt i morse. Så du skulle ju ta henne till veterinären. Ja, just ja. Så hur gick det? Ja, de fick ha ihjäl den. Det var något med tarmarna. Är hunden död? Ja. Vad skulle jag ha sagt då? Jag hade väl kunnat börja säga något till Stilme. Jag har hon det riktigt bra. Och sen säga att hon hade somnat in. Ja, ja. Jag ska tänka på det nästa gång. Och, varför din mamma då? Ja då. Hur var det med henne? Nu har hon det riktigt bra. Det var så fint att kunna ha ett pigavdrag.
Svarta jobb blev vika genom minskad skatt. Hus och städa tjänster till rejäl rabatt. Var du tagit vägen ut? Vi hade det så bra förut. Nu är vi situation akut. Var du tagit vägen ut? Regeringen de sänkte taket för din tjänst. Sedan dess har ingenting i huset glänst. Nej, plötsligt hade du försvunnit ur mitt liv. Och jag har gått från levnadsglad till depressiv. Vad har du tagit vägen ut? Vi hade det så bra förut. Nu är min situation akut. Vad har du tagit vägen ut? Högarna med kläder växer dag för dag. Disken luktar illa, det gör även jag. Jag skyller på Löfven, ja det var rätt gemint. Att minska mina chanser att få huset rent. Var du tagit vägen ut? Vi hade det så bra förut. Nu är min situation akut. Var du tagit vägen ut? Och natten känns det bättre då man inget ser. Men högarna med kläder de växer mer. Svärmo kom förbi och fick sig nog ett skratt. När jag i en ögonträtt helt naken satt. Var du tagit vägen ut? Vi hade det så bra förut. Nu är vi situation akut. Var du tagit vägen ut? Var du tagit vägen ut? Mindre nyttigt. Då väljer man det nyttiga. Eller har du något annat förslag? Ja, mitt förslag måste ju bli att vi gör en lång jävla lista på allting som jag tycker är gott. Och så köper vi absolut ingenting av det. Men det är för vår egen skull! För att vi ska få en varierad kost och inte drabbas av en massa allergier och sjukdomar. Så om vi äter massa skitäcklig och nyttig mat hela livet så blir vi minst lika gamla som den där... stofilen. Och så dör vi friska som nötkärnor. Ja, men det låter ju kalas. Hur ska vi på kalas? Ja, just det. Vi ska till kusin och snorta rågmjöl. Ja. Då slänger jag den här. Ja. Ska jag hämta byterna nu med samma? Du behöver öva dig.
Ja, ska vi stanna? Nej, han ska bara hämta källsorteringsburkarna. Han kommer snart igen. Jaha, det blir party sen. Ja, ja. Att det alltid ska vara ett hjul som jävlas. Ja, då ska vi se. Locket måste ju vara av plast. Men... Och är du ingen hast? Blir vi många? Men är det halvplast, kallplast, hårdplast, sockerplast? Ja, jag vet inte. Sen är det ju ett litet aluminiumfolieliknande innerlock. Ska väl vara deponi? Är det bara vi? Nej, vänta. Det är inte deponi. Och om man skrynklar ihop det och det inte går att veckla ut igen, då är det deponi. Annars så ska det kastas bland glas. Men det är ju inte glas. Nej, det är inte mycket till kalas. Det var jag med om. Då ska väl det också vara plast? Klart vi får plats. Men det ska kastas som glas i alla fall. Det är ju så det är. Om det bara är vi tre. Ja, själva gräddfilen då? Vad gör jag med den? Kan jag bara gå hela ut den? Jajamän. Nej! Först måste jag diska ur förpackningen. Och så måste jag tvätta och torktumla locket. Och om det är diskmedelsrester kvar så... Då blir det ju deponi. Eller glas. Eller betong. Eller... Har ni redan gått? Jag märkte aldrig jag. Men åk efter, Kari! Annars kastar jag dig organiskt! Det kan du inte. För jag har lyftänder! Då ska vi se där. Ska vi ringa Janne sen också. Och Lön och Karina där. Skickar du in den nya tolken, är du snäll? Ja, vad bra att du kunde komma med så kort varsel. Vi har ett viktigt möte nu och det är viktigt att vi skärper till oss och övertygar den här representanten om att vi i Strängnäs ska få dem som vänort. Vad är det som säger att det är en tant som kommer? Va? Nej, representant. Det kan lika gärna vara en man. Aha. Okej. Okay. Vad var det för stad nu igen? Sydney. Åh, jag älskar England. Australien? Ja, jag bara säger att jag älskar England. Jaha, du, nu kommer han här. Har du slipat på engelskan? Jajamensan. Ja, men bra, för jag förstår ju ingenting, så du måste översätta allt åt mig. Är det förstått? Inga problems. Okej, bra. Då skärper vi till oss här. Okej. Hej, välkommen. Welcome! Thank you. And sorry if I'm late. Oh, there is no cow on the ice. Come in! Oh, yes. Come in. Sit. Sit. Jag har fråga om man har några frågor här. Oh, yes. Do you have questions? Yes. Ja, det har jag. Ställ dem. Okej. Ställ dem. How about your communications? I mean buses and trains. Han undrar om vi tränar. Ja, men vi har massa gym, säg det. Yeah. We have plenty gym, all world class. How about subway? Subway? Ja, men det har vi här nere, berätta om subway. Yes, we have subway. Down at the hospital gate. Plenty of max. Hospital, you say? So you do have a hospital? Han undrar om vi har sjukhus. Ja, vårdcentralen. Oh! Yes! Down at the vårdcentralen. Many sick sisters. And a tooth leaker on top. How about
schools? Do you have schools? Oh, han undrar om vi har skola. Ja, det har vi väl. Det har vi väl. Yes, we have school so far. And how about restaurants? Do you have a lot of restaurants? Han undrar om vi har restauranger. Det... Ja, Harris. Yes, Harris. Edsbacka. It's reverse. Kebaben. And the kebaben. Får han att skriva på här nu? Ja. Vidare här så. What? Yes. We want you to screw on this blanket. And then we will come on you. Visit. Well, yeah. Well, you know, I need to know what you have got to offer. Vad vill han nu då? Nu vill han ha en offert. Berätta om kommunen. Yes, about the kommunen. Åker Styckebruk. Yeah, we have Åker Styckebruk. Stallarholmen. And Stallarholm. Länna. The län. Dammen. The dam. Mariefred. And Mariepis. Appelberget. Oh yes, and the Apple Mountain. I'm sorry, I don't understand. Oh, there is no danger on the roof. Vi kanske ska berätta om arsenalen. Oh, yes! Outside there we have the arsenal. Very large. You know what? I think I've heard enough. Wait. Free parking? Yes, we have a free parking. You just put the P record on and then you wait. Kvitten! Yeah, and the quit! For all the soups. You know what? Let's quit here. Thank you for your time. Yeah. Oh, but went. He went. Ja, vad bra det gick. Eller? Det gick väl bra. Tack snälla du, vad skulle jag göra utan dig? Fantastiskt, då har vi en vänort, men vi behöver en till. Kan du nog mer språk? Franska? Bra, ring Frankrike. Yes. Ah, those tickets to Madrid, Boko. Jag kan man inte dessa, du kunde ha
massera, kanske lite mer. Kan du dra in nu, klockan är ju snart. Så jag gör som du vill, sitter still. Då flyttar dit och när jag vill att du ska komma hit. Det är jättesvårt att klippa din hår när jag dansar till min bästa titlar. Då flyttar dit och när jag vill att du ska komma hit. Jag struntar i att klippa din hår. Kom vi dansar till min bästa titlar. Om du kan inte ha behovet av en tjäna rytmen, jag får ta min flickvän. Jag sätter mig på hundspel. När jag förstår musik som melodi, den är faktiskt väldigt fin. Jag dansar väldigt bra då. Despacito, man behöver inte vara dino för att njuta av en riktig hitlåt. Hör den spelas på vår radio. En skitlåt, låt en lite värre nu. Så som du passar, tror man den passar. Men snälla, vi måste lista hur jag säger skitlåt. En skitlåt, jag hör hur det låter. Kan inte förstå varför du gråter. Men snälla, vi måste lista hur jag säger skitlåt. Du menar skitlåt. Ja, vad säger ni va? Tack Dan Eliasson för att du valde att gå vidare till en annan myndighet. Ja, nu kan ni bara gå uppåt liksom, så nu är ni välkomna allihop. Peter, hej, sluta prata. Du, vi tog ju ett gemensamt beslut om att skippa polisen i år, eller hur? Va? Ja, tjena Roger! Vi gör ju här, du följer med mig ut så tar jag den här kortan av dig. Så slipper folk se det här. Titta, så. Linda tittar på mig. Vi ber om ursäkt i år igen. Men det som kommer att spelas upp för er nu hände i somras. Och vi befinner oss utanför nattklubben Himlen och de sista gästerna anländer. Sommarnatt, en stad i ljus. Det var en kväll i juni. Mm. Ja, men jag har Himlen runt hörnet. Hej Monica! Hej på dig Monica! Hej, hej! Hemskt mycket hej! Håll mitt hjärta. Vi är på gång, vi är laddade, vi är tända. Kallt, här får ingen passera, här kommer ingen förbi. Judy, min vän. Jenny. Sudda bort din sura min. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Nej, där står pojkarna på rad. Får man ta hunden med sig in i himlen? Dansa samba med mig. Jag dansar aldrig nykter. I kväll ska jag bli full för kärlekens skull. Svärdsvenska sörskan, fyra bugg och en Coca-Cola. Hej Dagny! Kom hit och spill. Ska vi byta grejer med varandra? Jag kommer! Jag är nästan där! Tycker du om när du tar på mig? Vill du ligga med mig då? Ska vi älska till Buddy Holly? Jag klär av mig naken. Här kommer Fritjof Andersson! Oh la la, jag vill ha dig. Ni har bra vibrationer. Jag hör hur de ligger med varandra på våningen ovanför. Jag hör inte honom. Men hon låter bra. Hör ej ding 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 ding, hack in i kingen in! Fyra sekunder. Kom tillbaks! Hela världen var så underbar. Inga kan älska som vi. Jag reser mig igen. Hej Micke! Micke, hej! Oh. Jag måste ringa Karina. Jag kommer inte hem ikväll om jag känner mig själv. Jag ringer på fredag. Vad har du i fickan, Jan? En papaya coconut. Kom och drick med mig ett sista glas. Är det efterfest på eran balkong? Så vi kan hångla frist och dricka chardonnay i kartong? I trappen, i hissen, i hallen.
vid pilen har jag lagt min far. Ska vi gå hem till dig eller hem till mig? Eller var och en hem till sitt? Åh, oh, ja, ja. Imorgon är en annan dag. Tjena klassen! Jimmy Spritz här. Ja, så här står jag och håller låda. Heter, vad gör du? Och varför har du Gillis kläder på dig för? Va? Du, vi var överens om, ska du vara med i föreställning då har du en biroll. Så stick! Du, jag tar lådan. Så. Och sen har jag lämnat lite kläder till dig där, så gå ut och byta om och sen så kan vi köra din grej sen. Ja. Ja, återigen så ber jag då om ursäkt och sen så fortsätter vi med föreställningen. Hela vägen hem. Hon kliver ut ur bilen, går mot vår port. För han kommer efter väldigt fort. Tar tag i hennes arm och vill ha betalt. Men min dotter skriker, ta dig där bak. Sliter sig loss och lämnar hon smak. Jag frågar henne, var får du ditt mod ifrån? Mamma, jag har härmat dig för att bli en tjej som inte är rädd för att säga nej och som kan gå sin egen väg i livet. Mamma, jag har härmat dig i varenda grej. Jag behöver en superstark idol. Jag har letat, men det bästa just för mig är att vara som dig. Veckan efter när vi går på stan, en mysig lördag mitt på dagen. Vi har fikat, shoppat och ska handla mat. När en ilsken farbror ramlar omkull, han stinker illa och han är full. Men får bara omvägar och visar sitt förakt. Men min dotter går fram, sträcker ut sin hand, fixar en taxi så han kan komma hem. Jag blir rörd och frågar, var får du ditt mod ifrån? Mamma, jag har härmat dig för att bli en tjej som inte är rädd för att säga nej och som kan gå sin egen väg i livet. Jag kramar henne, säger det är bra, men man måste också säga ja. Men självklart mamma, det vet väl jag. Men du, var är Åke?
Det är honom vi har kommit hit för att träffa. Han ligger och sover just nu, så vi kan väl sätta oss länge så kommer han. Ja, okej. Okay. Ja, kom då. Ja, bostadsrätt alltså. Men med min och Åkes lön så fixar vi det. Ja, vad är det Åke jobbar med? Han är psykoterapeut. Jaha, oj då. Då får vi se upp. Ja. Ja, han har faktiskt utarbetat en helt ny form av psykoterapi. Där man ska försöka hitta barnet i sig. Och också sina verkliga känslor. Ja. Nu vaknar han. Så älskling, nu har vi fått besök. Kom och ordna dig lite då. Kan vi inte komma hit sen? Är det okej med honom där eller? Ja. Han är lite trött bara. Ja, bostadsrätt alltså. Ja, men hur är det med då? Det var ju ett tag sedan. Ja, men det är bara bra. Jag jobbar på i min tygbutik. Jaha. Affärerna går bra. Absolut, säljer mycket röda tyger just nu. Ja. Funderar på att bygga ut också faktiskt. Mm. Hörrni. Vad är det där? Hej älskling. Kan du komma hit och hälsa på mina vänner? Han är lite blyg. Efter kom då. Kom då. Kom då. Ja. Kom. Ja. Hej! Åke heter jag! Åke! Nu får du hoppa ner därifrån. Så sätter jag. Jag var lite sen med maten så att vi kan väl börja med förväxten. Ja, men du gör inte det här känner jag. Nej, det är bra! Ja, bostadsrätt där alltså. Ja, vi köpte den för en månad sedan. Hoppla, här har snöret gått upp också så det måste fan hända alltså. Så. Jag kan också kolla. Titt ut! Titt ut! Sådär. Varsågod. Ja, vänta. Skål då. Ingen specialare det där. Man blandar bara rom och kol. Ja. Inte fler salta pinnar. Jo visst, det kan vi ordna. Är det nya iPhone? Ja. Ta det försiktigt med den bara så är det runt. Jag knallar du! Du har gjort en stor spricka över hela displayen. Nu skit i det här, vi drar. Vi har stått ut på den här barnsligheterna länge nog. Mattias. Ska ni gå redan? Ja, men vad är det här för labb? Jag är ledsen för det där med mobilen nu. Men jag kommer att skicka en faktura, var så säker. Ja, tack snälla du. De kommer garanterat inte komma tillbaka igen. Nej, vad synd att det behövde gå så där långt med mobilen va? Ja, nej men det gör ingenting.
Helt klart värt det. Jaha, spännande då. Är det här ett heltidsjobb för dig eller? Ja, det har blivit det. Ja. Det är många som vill göra slut med sina bekanta nu för tiden. Ja. Ska vidare på ett nytt jobb direkt efter det här, ganska nära, på Storgatan 14. Nämen, vilket sammanträffande. Jag ska ju dit och träffa en kompis ikväll. Hon har precis träffat en ny kille. Bra sketch. Vi måste bryta lite grann här. Det är lite regler, fackmöte, revy måste vara med. Sätta. Vi kör bara det lite snabbt, så kör vi nästa sketch sen. Så ni kan bara chilla lite där. Så kör vi här nu. Man måste alltid sätta den som minst vill vara ordförande som ordförande. Kom igen nu, sätt dig ner där. Ja, du kunde ha blivit med det där sättet. Ja. Jo, vi kan ta upp då. Det är ju... Trivselfrågor känner jag. Trivselfrågor på revyn. Ja. Ja, jag har en liten grej bara. Ingen stor grej alltså. Som ni alla vet så sitter det en liten skylt på diskmaskinen att den sätts igång varje dag klockan 16. Eller ja, jag sätter igång den klockan 16. Men då har jag ändå sett att det står koppar i vasken efter klockan 16. Så jag bara tänker att man kanske kan ställa i dem innan dess då. Och en sak till bara. Den tömmer ju inte sig själv heller. Så. Ingen stor grej, jag vill bara så. Men snälla Britta, är jag verkligen inte någonting att ta upp i det här forumet? Nej, just, är det det? Nej, alltså, som jag sa, inte en stor grej, men det sitter ju och skyltar så. Jag är ändå inne på det där med, hur gör vi med presenten till Peter? Ja, just. Mitt förslag är att ni kommer in med ett bidrag till mig senast fredag, så fixar jag en blomma eller något. Jaha, jättebra. Men hur mycket ska vi lägga då? 20 eller 50 kronor? 20 kronor ja. Eller 50? Ja. Lägg vad du vill. Va? Nej, men vi brukar ju ha standard alltså, när någon fyller år. Ja, men spelar det någon roll? Ha? Ja, hur blir det med julfesten då? Är den spikad? Ja, just det. Hur gör vi med den i år? Har vi några förslag? Jag skulle kunna... En liten... Jag har ett förslag. Ja, men vi gör väl precis som vi brukar då. Vi samlas hemma hos Emilie så äter brända pepparkakor och utspädd saftglögg. Och så drar vi in till Oglas Park och lyssnar på någon kör som snackar julsånger. Innan det traditionella julbordet med krutor, skinka och sill inlagd i kockens fotsvett. Sen ska jag svepa i mig 9 snapsar och längta till pensionen. Ja, precis. På tal om mat där. Bestämdes det inte att vissa saker inte fick mikras i mikron? Eller hur var det? Jo. För idag luktar det fisk. Jo, det sitter en skylt på mikron. Ja, precis, sitter en skylt. Ja, fredagsfikat då. Det finns faktiskt en lista på det. Mm. Men det verkar som att somliga inte tycker att det här med fredagsfikat är så viktigt. Alltså, visa. Personligen så tycker inte jag att man kan kalla gillekakor för fredagsfika. Gillekakor. Det är ju mera ett tilltugg. Ja, precis. Ja, men precis. Du vet, det är en arbetsmiljöfråga. Spelar roll. Och varför fel på gillekakor? Ska vi ens ha fredagsfika? Lovisa! Nu sker du i det blå skåpet, det säger jag bara. Hörru du, pappa. Han har bakat sockerkaka till mitt fredagsfika varenda fredag i 32 år. Och det ska han fortsätta med till han dör. Eller jag dör. Ja, och vem har gjort det här kaffeblasket? Va? Jag har ju sagt att det ska vara 13 strukna koppar kaffe och vatten ända upp till toppen. Ja, finns det en skylt om? Ja, det finns det en skylt om. Hörrni, när vi ändå är igång här, jag har bara en liten grej till. Ja, det är säkert någon jävla skyltjävel igen. Ja, som ni alla vet så sitter det en liten lapp på toaletten där om att var och en tar hand om sin egen business, rengör efter dig, tack och allt sådär gulligt med lite blomma. Nu, då är det så att det räcker ju inte bara att man tar den där borsten och vispar lite på ytan då, utan man måste ju ta i ordentligt för att allt bajs ska bort. Inget stor grej, men jag ville bara ändå. Så, nu har jag sagt det också. Vem har ställt den här i diskmaskin? Vadå, det har jag gjort. Det gör jag alltid. Peter, nu är det din tur. Nej,
Vadå nej? Det är din tur, du kom igen. Ja men nej, jag känner mig löjlig. Jo, jag vet det, jag förstår det. Men nu är det så att det är din tur. Kom nu. Ja, okej. Vart är du någonstans? Här. Vadå här? Det är ju bäckmörkt. Vart är du? Ja, ha, här står du och surrar. Ja, jag har ju bara en biroll. Men så är ju också skådespeleriet bara en bisyssla för dig. Nej, nu improviserar du. Nej, pepp, ta det lugnt. Tänk på vad Paul McCartney sa. Va? Let it be. Haha. Okej, får jag gå nu? Bifalles! Och du! Tack för ditt bidrag! Ja, han har blivit lite av ett bihang, men... vi gillar honom. Ett år kantat av skandaler. Det amerikanska folket fick en ny president och vi blev alla en smula trumpna. Det svenska fotbollslandslaget tog sig äntligen till VM och samtidigt, hemma i lilla Strängnäs, stod en reporter redo att fylla sin kvot. Vår man på fältet, Edvard Persson. Ja! Och jag står här på en gata mitt i Strängnäs. Det är uppgrävt överallt för asfaltsläggarna har tagit över stora delar av staden. Det går inte att längre ta sig fram med bilarna. Och när man väl ska försöka så går det i snigelfart. Och bilarna är dessutom tvungna att köra kilometer långa omvägar för att kunna ta sig dit de ska. Vad anser damen om detta? Ja, men det är väl trevligt att få köra dit flera kilometer extra för att beskåda nya delar av staden. Jo, men är det inte lite retligt att behöva köra i snigelfart? Nej, men det vill vara trevligt när det går lite långsamt. Ja, det går så fort hemma hos mig. Min heder brukar säga det. Och det gick visst lite fort det där, som flickan sa. Ja, jag förstår inte vad han menar, men rolig är han, min heder. Ja, men på tal om långsamt och byggnation. Nya resecentrum har ju dragit ut på tiden. Dragit ut och dragit ut. Även gossarna måste väl få sig sin lilla fikapaus. Mm, de är ju så stiliga. Jag brukar komma dit med en liten kanna kaffe åt dem. Ja, jag hade en liten hejaramsa till gossarna som de brukar få höra. Ja. Låt höra då. Ja. Heja gossar friska tag. Ni är ju i samma lag. Alla sina reflexvästar har, men borde stå med bringan bar, ja. Hurra, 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 hurra! Och när vi ändå står här på Storgatan, nu har de rivit restaurang Riva. Och då, ja. Riva, Riva. Ja. Ja, min Henry brukar säga det. Nu ska de visst riva, riva, ja. Jag hade för rolig, min Henry. Nej, ja. Ja, han låter väldigt, väldigt rolig. Då ja. Tackar vi damen så jättemycket för det. Och går rast ja, vidare. Jag har en liten hejaramsa till gossarna som du vill höra. Ja. Ja. Heja kockar friska tag, ni är ju i samma lag. Alla sina kockrockar har, men borde stå med bringan var. Ja. Hurra, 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 hurra. Ja, då tackar vi damen så jättemycket och går rast vidare till vad i helvete, vad vill du? Ja, vem tycker ni mest om? Putin eller Trump? Ja, ingen av dem är väl någon större förebild. Nej, men då framstår ju de andra presidenterna för så mycket bättre. Ja, precis som i svenska fotbollslandslaget nu när Satan inte är med. Satan? Zlatan menar du väl damen? Ja visst, ja, det är ju en viss skillnad där, ja. Satan, Zlatan, ja. Trevligt ändå för gossarna att få vara med i VM. Ja, och de är ju så stiliga. Ja. Jag skulle kunna hitta på en liten hejaramsa till gossarna. Ja, jag förstod det. Ja. Heja pojkar friska tag, ni är ju i samma lag. Alla sina tröjor har, men borde stå med bringan bar. Hurra, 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 hurra. Ja, då tackar vi damen så jättemycket och går rast vidare över till
till ett annat fenomen i dagens samhälle, nämligen källsortering. Ja, min Henry, han älskar källsortering. Han har även en bror som heter Kjell. Honom borde man sortera bort, brukar han säga. Ja, han är för rolig, min Henry. Ja, verkligen. Ja. Vi blickar bakåt här på tiden som har flytt. Vår stund blir familjär, för tänk så mycket om betygt om kvinnor och män vi minns med vårt bildarkiv. Så får de återliv. När man hamnar i polemik, ett dubbeldiagram på sin pedagog. Att hylla svenska ord kan emellertid få Robert att tappa färgen på någonstans i Sverige. Madikens mor, så vitt som snöet helgon, så som i himmelen. Vi blickar bakåt här på tider som har flytt, vår stumlig familjär, för tänk så mycket om betryck, om kvinnor och män i minns med vårt. Tänk att författa en stor roman om pulsanoner, mamma blev indian. Att orka sett Sverige där bakom. Om man är känd redan som spärger radion tänker värme. Man gick en svar, en man från vilda världar ligger i sändning, lägg ut. Vi blickar glad och här på tiden som har flytt. Och så blir familjär, för tänk så mycket om det tyckte om kvinnor och män. Vi vins med vårt bildarkiv, så får de återliv. Vi blickar bakåt här på tiden som har flytt. Vår stund blir familjär, för tänk så mycket om betytt om kvinnor och män vi minns med vårt bildarkiv. Så får de återliv. Vi blickar bakåt här på tiden som har flytt. Vår stund blir familjär, för tänk så mycket om betytt om kvinnor och män vi minns med vårt bildarkiv. Så länge. Vi ses om 20 minuter. Hej!